Jens Högström, målsägande biträde i den här rättegången mot bunkerläkaren. Hur klarar din klient av att möta honom igen? Det var, innan pausen idag så var det jättejobbigt. Då grät hon ju hela tiden, kontinuerligt, och sa till mig i pausen att hon fick panik när hon såg honom. Nu under andra delen av rättegången så har vi börjat gå igenom skriftliga bevisningen. Jag tror att hon har blivit lite mer bekväm i situationen. Nu är det jobbigt av andra skäl, för nu får hon ju ta del av alla bilder och på något sätt återuppleva de händelser som hon har varit med om. Och då är det jobbigt igen såklart. Grät hon redan när hon kom in i salen första gången nu på morgonen? Nej, det slog till, tror jag, direkt när hon kom in. Det var nästan som hon satt och skakade. Och det var när hon helt enkelt mötte den här misstänkte mannen? Absolut, jag tror det. Hon var väldigt täckt. Hon hade en sjal runt sitt huvud, men på något sätt så kunde hon se igenom den här sjalen, eller? Ja, och sen så har jag ju sagt att du behöver inte kolla på honom, utan fäst blicken någon annanstans, du behöver inte möta hans blick och så vidare. Det finns en uppgift om att hon faktiskt ville vara med från ett medhörningsrum, men att rätten sa nej till det. Nej, då har ni missförstått, utan jag har begärt medhörning när hon ska höras. Och det innebär att gärningsmannen, den misstänkte, får sitta i ett annat rum och lyssna på när hon pratar. Så att han inte ska påverka hennes utsaga. Och det har rätten accepterat? Det vet jag inte, men jag tror att jag har svårt att se varför det inte skulle accepteras. När kommer kvinnan att höras? På onsdag. Hur förbereder hon sig inför det? Ja, alltså jag har försökt att prata med henne och förbereda på vilka frågor hon kan tänkas få. Försöka ta det lugnt, lyssna på vilken fråga hon får. Vara så utfällig som hon kan vara. Det handlar mycket om att försöka bli bekväm och att hon känns avslappnad och inte är rädd när hon ska höras. Hur lever hon idag med tanke på det hon går igenom och har gått igenom? Lite så efter händelsen. Så det är lite som att vara i ett vakuum. Hon kan inte göra så mycket. Jag tror att hon har nog mest gått att vänta på den här rättegången och vill att det här ska bli avklarat. Så att det är lite som ett stand i hennes liv. Är hon fortfarande rädd för den här mannen? Ja, absolut. I allra högsta grad.